Här så har jag att x, y och z är positiva tal. X% procent av y är lika med 73 och x% procent av z är lika med 37. Och vilket av y och z är störst? Och då är det så här att eftersom att jag tar lika många procent ur de här båda talen y och z. Så är det så att den produkt som jag får som är störst här. För Jag tar ju procenten omskrivet som ett decimaltal. Multiplicerat med talet. Om jag tar den här produkten. Så är det den produkt som blir störst. Som också betyder att eh, y eller z värdet är störst. Eftersom x är lika stort i båda fallen. Så jag multiplicerar två stycken olika tal med samma tal. Då måste det talet som är störst ge den största produkten när jag multiplicerar med samma tal. Så det betyder då att eftersom att jag får 73 här och 73 är större än 37 så måste y vara större än z. Så a.